Tjena, Reven. Tjena. Alltså, jag skulle vilja ha en sån där husdjur. Kolla. Kolla vad gullig. Nej, lugn. Nej, men sluta göra kattljud. Reven, Reven. Reven. Kom, kom. Gör ditt kattljud till då, det där. Hej, Reven. Hallå. Tjena. Hej. Hej. Nej, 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 nej. Reven, Reven. Reven. Hej. Tjena, Reven. Här, kolla. Kom. Reven. Reven. Kom hit. Kom hit. Hopp. It was a fox.